En idrottsälskande, nationalistisk, djupt troende muslim som för 20 år sedan lyckades omkullkasta hela den politiska strukturen i Turkiet. Recep Tayyip Erdogan tillträdde som premiärminister 2003. Hans parti AKP var något nytt, ett landsbygdsorienterat konservativt parti som i val efter val under 2000-talet befäste sin makt över Turkiets institutioner. Omvärlden välkomnade en turkisk ledare som sa sig vilja närma sig EU. Han skrevs som en förebild, en företrädare för en mild demokratisk islamism. Men stegvis förändrades bilden. Efter 10 år som premiärminister tillträdde han som president 2014 och införde ett allt mer auktoritärt styre. Politiska motståndare och journalister kastades i fängelse, oppositionsgrupper förbjöds, kurdernas rättigheter trampades ner och hans underrättelsetjänster kultiverade band till islamistiska terrorgrupper. Samtidigt flörtade Erdogan allt mer öppet med Rysslands president Putin och relationen till både EU och USA försämrades. 2016 genomfördes det som Erdogan själv betecknade som en kupp. Efter några våldsamma dygn kunde han klamra sig fast vid makten och passade sedan snabbt på att fängsla tiotusentals motståndare som anklagades för kopplingar till Gülen-rörelsen. Och nu, 2023, att ha nycklarna till Finlands och Sveriges NATO-medlemskap är inget han släpper ifrån sig gratis. Blir det inget ja till Sverige?